Ja, vi ska prata lite grann om varför, trots att vi har så mycket information, äter till exempel godis 17 kilo per person och per år äter en svensk. Vi visade det här igår. Och om man lägger ihop det med det dolda socker så blir det ungefär 37 kilo socker sammanlagt per svensk per år, vilket ju är jättemycket. Och sen har vi pizzan här som faktiskt, ni undrar om ni kan beställa, det gör det. Och med allt detta på, så det är en vulkanpizza. Men det här är ju det vi har pratat om. Och sen finns det här där borta som är den andra maten. Jag vet inte hur många som tycker att man skulle välja om man fick välja det här eller det där. Men uppenbarligen väljer väldigt många att äta sån här så kallad skräpmat. Men det där, Charlotte, vad händer om man äter den där maten? Det är lax eller en fet fisk? Ja. Broccoli, spenat, nötter, hallon och blåbär. Precis. Den där tallriken gör ju att man kommer att bli mätt, därför att det gröna det innehåller dels fiber, vilket gör att vi blir mätta. Men framförallt så kan innehållet i det gröna, de klorofyllbärande delarna har vi visat att de kan framkalla mättnadssignaler på ett mer effektivt sätt. Och det har du sett i dina studier nu? Och det har jag sett i mina studier, och det beror helt enkelt på att det tar lite tid att spjälka det här, och då kommer de att komma långt ner i tarmen. Och där frisätts dessa mättnadssignaler som egentligen alla har, men de frisätts inte när vi äter sånt här som snabbt försvinner från tarmen. Äter du sånt här, Lena? Ja, gärna. Det gör jag. Men jag måste tillägga stärkelse här, känner jag. Och bra, gärna bra stärkelse då. Men jag blir inte tillfredsställd i min huvud eller min mage. Då kan det vara potatis, det kan vara, ris, pasta. Ja, ris, gärna ris. Och det kanske borde ha legat där på. Det borde ha legat där. Rotfrukter är väldigt viktiga också. För de har andra nyttigheter. Det är just bra för huvudet. Det är en sak att vara mätt, och det är en annan sak att vara både mätt och tillfredsställd. Tycker jag. Ja, ja. Helst ska man vara bägge delarna. Mm. Men äter du så här då, Lena? Ja, då är jag... alltså, det här är bantningsmat för mig. Det måste jag säga. Du skulle det här skulle jag magra väldigt av. Ja, du skulle behöva mer ris och pasta. Ja, jag skulle lägga på. Men jag håller väldigt mycket grönsaker, äter jag. Alltid till varje måltid. Mm. Och sen lägger jag till ris. Jag skulle nog äta det istället för nötterna faktiskt. Det som man ska tänka på är protein, grönt och... bra fett. Och så stärkelse, och så säger du. Färger. Och det är klart att det har vi här i det har vi också här. I hallon och blåbär. Det där har de vi också funderat ut på att det passar. Men det är för ögat väldigt mycket man ska äta. Vad säger ni om det här då? Jag håller på den här veckan och experimenterar. Tre såna här glas ersätter varje mål som jag ska äta. Första kvällen blev väldigt tråkig, måste jag säga. Ja, dels ser det tråkigt ut, och dels så måste vi ju tugga. Tuggandet är väldigt bra för hjärnan. Och det tuggandet drar ju igång hela systemet, och det är då vi får loss... Kan man komplettera med tuggummi kanske? Ja, det kan man ju absolut göra. Skulle ni kunna tänka er själva och leva på det här? Jag kan absolut inte. Nej. Min hjärna tänker, oj, nu är det bantning, nu protesterar jag. För det är det inte, utan det här innehåller lika mycket som jag behöver för en måltid. Blir du mätt då? Ja, det blev jag faktiskt. Det blev det? Men jag tyckte det var tråkigt. Okay. Ja. Det är nog det som skulle... Och det är klart att så fort man ser pulver så tänker man att detta är processat. Vad är det som har kommit med som inte är så bra? Jag säger att det var några killar, eller en kille i Silicon Valley som gjorde det här, för han tänkte att då slipper man att stå och laga mat och handla och hela det här. Okay. Ja, det är när man inte är intresserad alls av ätandet. Det är ju, de finns ju de som tycker bara det är besvärligt. Mm. Men man får gå lite till vem man är, tror jag. Ja. Men hörni, det här med sötsuget, för det är du expert på. Och då har du sagt bland annat att ni håller på att forska på spenat. Ja. Just som ska vara bra för att ta bort sötsuget. Ja, och då har vi visat att om man extraherar de här delarna och ger till varje person motsvarande 100 gram spenat, så får man 5 gram pulver. Mm. Och då kan man dämpa det här sötsuget. Och det är en omedelbar effekt. Så jag behöver liksom inte gå ett antal veckor, utan det är en omedelbar effekt som man märker samma dag.
Och då har vi satt fram godis och sånt där. Och de är inte intresserade. Och kan till och med då säga att... när vi också har haft det under längre tid. Och då säger de att... ja, jag nöjer mig nu med att äta 2 godisbitar. Innan kunde jag äta upp en hel påse. Mm. Så att det är det här överflödet. Ja, är du en sån som har sockersug? Ja, det får jag nog säga. Jag får alltid i alla fall försöka se till så jag inte göder det och har det. Det är därför jag måste äta mat mycket. För att då, hunger är ju en slags, skapar ju lätt sockersug. Du som ofta sätter saker i ett samhällsperspektiv, Lena, vad tänker du på att betydelsen av mat, det måste ju betyda någonting att vi tröstar oss och vi har samvaro kring mat. Vi säger inte så här, vill du komma och gå på en promenad med mig eller ska vi gå på en utflykt som man gjorde lite grann förr, utan nu vill du komma hem på och äta middag. Ja, men det är trevligt med mat. Mm. Det är både gott, det ska man inte... Nej. Både gott och tillfredsställande för kroppen på en massa sätt. Och belönande. Ja, det ska man inte förneka eller tro att man kan ta bort. Det har varit i alla kulturer alltid. Det gäller bara att få vanor, tror jag. Att helt inse att man kan inte äta allt gott hela tiden. Mm. Det går inte. Och att man ska längta till måltiden... Precis. Det är väl det, den ska vara en sån höjdpunkt så att man ska längta till den. Ja. För inga skrivbordsluncher. Utan för då hinner för många, man har ju visat att själva förväntan frisätter egentligen mer dopamin än när jag sätter igång och äter. Så att detta går längta efter någonting, förbereda sig inför någonting. Det är oerhört tillfredsställande. Det gör inte jag idag, kan jag säga. För då ska jag kalasa på 3 sådana här glas. Nej, ska du hålla på? Nej, men vi ska bara hålla på den här veckan och se just vad som händer socialt, inte minst. Hörrni, tack för att ni kom hit båda 2. Och din bok lägger jag ut på min sida för de som vill läsa den här bizarra historien som tyvärr börjar likna verkligheten.